That's my bag. Let's go. Vi har kommit till Parvex och stannat här för att folk ska få gå på toa och så lite snacks. Vad tycker vi om resan så far då? Det har gått bra än så länge. Fått hålla i oss. Ja. Alltså det går fort i kurvorna, men eller det går inte så fort i kurvorna. Han bromsar liksom in och så gasar han på som fan emellan. Så det går väldigt så här ryckigt. Men det känns lugnt. Vi har våra åksjuketuggummin. Så jag känner inte av någonting. Men det är verkligen alltså, som när man är i Alperna. Och tar den här bussen upp. Alltså serpentinvägar fast ja, på steroider som vanligt. One is 5 baht. Det var ändå. Det var skumsmak. It makes between a potato and a banana. Yeah, that's because weird. It's not really sweet. Jag vågar inte äta. För jag vill inte spy. Precis i Pai. Vi har anlänt till Pai. Det är så här föroreningar typ i luften. Det är tydligen så här att de håller på att bränna fält här. Så det kan vara bra att få sig en ansiktsmask. Men rätt mysigt. Som en liten bit. Väldigt mycket turister. Känns det som. Men det är också för att vi är precis på gågatan. Nu ska vi ta lunch. Vi har kommit fram till vårt hostel vid ån. Så det är 12 sängar. Och jag är längst in på den sidan. Och så har jag Josefina med mig och Sina här inne också. Han har träningsverk från all hikning tror jag. Ja, exakt. Ja. Men vi kämpar. Jag ska inte säga någonting, men jag är likadant. How much is that in kronor? 100 Swedish crowns for 2 nights. Okay, that's really good. Så vi har kikat på, vad heter det? Vi har kikat runt på hostellet nu och nu står vi ut och kikar lite på byn. Jag tror att vi kommer sätta oss någonstans och bara dricka lite kaffe. För det är typ så här 35 grader och gassande sol, vilket är nice. Men vi vill inte bränna oss. Ingen av oss har riktigt fått upp, eller ja, Sina har väl, men ingen av oss andra har fått upp pigmentet riktigt än. Nu ska jag gå runt, kika lite på Pai. Hostellet hade en riktigt nice vibe, alltså det är så när man betalar inte ens 50 spänn natten liksom, då får man ju vad man betalar för, men det är så här. Du får en säng, du får vatten, alltså i form av dusch och toa. Det finns ett frukost, du kan laga din mat. Kaffe? Kaffe, nu kör vi. Skål där hemma. Skål. Det är en riktigt nice innergård typ. Lite kaffe där. Sitter man här. I skuggan. Skål. Cheers. Skål där hemma. Kokos. Pannkakor. Really good. Really good shit. God morgon. Vi verkar bo precis bredvid en skola. Eller vi bor precis bredvid en skola. De väcker den. Eller de börjar morgonen med att sjunga. Verkar som. Och spela. Perfekt veckaklocka. Yeah. Alltså det här hostelet. Alltså det kostar typ 0, nej men 50 spänn och sängen var så jävla hårt, men det typ stannade här i Thailand och sånt. Men ja, folk kampar. Så det här är våran ride for the day. Vi har tagit oss upp till den stora Buddha-statyn här i Pai. Vi ska åka runt med de där två sakerna hela dagen. Våran motorcykel är, alltså den är lite svag för att åka två på. Vi får typ hoppa av när det blir brant och springa upp. Eller springa igång den. Men
you get what you pay for. Den var, kostade 200 baht för 2 dagar typ. Ja, 24 timmar. Så vi ska ha den idag och imorgon förmiddag. Och det är typ så här 60 spänn. Så jag klagar inte. Eftersom vi är 2 dessutom så är det 30 spänn var. That's cheap. Gud. The air pollution. Ja. Det är jättedålig luft här. Det är bränningssäsong så att alltså så här, minsta lilla ansträngning. Och man blir anfad. Så jag känner mig som världens mest otränade person. Och det är liksom typ 2 trappor. Liksom i Chiang Mai hajkade vi ner för berg i timmar. Det andas inte så här mycket. Men här, I don't know. Like I can't breathe. Or nej, yeah, same. Everything. Så vi har kommit upp till toppen av the big white Buddha. And it's big. And it's white. Sina gillade inte vårat 12 personers dorm. Nej, alltså det var inte för mig. Det var inte för mig, det var... Själv somnade jag innan någon annan än oss 3 kom dit och vaknade av att alla var där inne och bara, hur fan sov jag genom den här natten? Så att sova i stora dorms verkar inte vara ett problem för mig i alla fall. Men jag kan, kommer boka 30 personers dorm. Det vet jag inte om jag känner för. Men... Tycker du inte? Så vi har kommit fram till stopp nummer 2, som är en liten kinesisk by här i Pai. Det är nära. Det är känt att de har bara bosatt så här ett gäng. Jag ska in och kika lite, dricka kaffe och chilla. Walking. There's a donkey. And now we're gonna try again. You with me? I'm with you. Så efter den uppförsbacken så är vi framme vid utsiktsplatsen. Sinas gick mycket bättre än vår. Kanske för att han sitter ensam på den. Det handlar om föraren, okej? Okay? Okej, okay, vi säger det. Jag körde bara full gas hela vägen och det hände ingenting. Den höll på att brännas. Jag trodde jag skulle... Åh, oh, herregud. Ja, men troligen var det för att vi var 2 stycken. För att vi har samma motorkraft. Jävlar, vilken utsikt. Jag tror inte ni ser så mycket på kameran. Men... Damn! Is it approved? It's approved. Approved? I haven't tasted it. It's approved. Mm-hmm. It's approved. It's good. Nice. Så. Nu har vi kommit fram till nästa ställe. Som är ett vattenfall. Så vi hoppas att det är lika trevligt som vägen hit. Går bra? Det går bra, det går bra. Kämpa på? Ja, nu kämpar vi. Det är bara benen som sviker igen. Har du fortfarande träningsvärk? Fortfarande träningsvärk. Jag vet inte när det tar slut, men vi kör på. Det smäller då. Det smäller som fan på det här stället. Varje gång vi är i skogen så är det som att någon skjuter. Men alla säger att det är fyrverkerier, så vi hoppas att det är fyrverkerier. Men... Oh. Oh. Annat för
kaffe eller glass. Here's proper one. Fika. That's dessert. That's coffee with something sweet in okay. Swedish. Fika. Fika. Yeah. So I got an Oreo cake, an iced latte, a beautiful view. And Josephine drinking a water. I'm thirsty, okay? Yeah, it's okay. Oh, what did you get? Hot latte. Oh, you got a hot one? Hot one. A hot one? Yep. Nu har vi kört upp till Grand Canyon, eller Pike Canyon, som vi ska hänga i för att kika på solnedgången. You having a grilled popcorn? Yep. That looks good. And things are getting more. Stop. Good? Really good. Det är så många olika sorters skogar här. Vi var bambu. Skog förut och så var det något annat träd och nu något tredje träd. Det är verkligen helt olika sorters naturer överallt. Vi får se hur det här är. Pike Canyon. That's sunset. Nu har det gått typ 2 dagar sedan jag filmade sist. Igår gjorde jag ingenting annat än att följa just fint till bussen och plugga. Jag checkade in på ett lite bättre hostel igår med pool. Så jag har bara chillat för den idag. Och nu sitter jag och dricker dagliga mango smoothie och väntar på bussen som går om typ en timme till Chiang Mai. Där jag ska studera 3 nätter innan jag flyger till Vietnam. Tacka.